kan du bara vara? Ta på dig hjälmen! Det kommer gå åt helvete! Karim, titta på mig! Jag kan inte. Titta på mig! Jag kan inte. Du ska härifrån, nu fixar vi en bil. Vi fixar en bil till dig. Kom, vi fixar en bil. Morgon. God morgon. Hej. Ska du med in eller ska du sätta dig med pacifisterna här ute? Lägg av. Jag har bara hört det där 700. Och vad menar du med pacifisterna? För att de sitter där och protesterar, eller? Jag skojar. Lugna dig nu för helvete. Värre än hon, vad fan är hon heter? Alltså du, om vi hade levt i ett samhälle där folk inte reagerar när polisen skjuter en obeväpnad 14-åring, då hade jag blivit jävligt orolig. Ja, Det kan jag säga. också. Jag menar bara att man kan... Men vad är det för fel med att vara pacifist då? Ingenting. Polisen som sköt är suspenderad, SU utreder, statsministern håller tal i TV. Så, kan de inte bara... Kan de inte bara vad? Du såg ju vad som hände igår med den här brandbomben. Vad hette hon som fick ansiktet bortbränt igår? Maria Modén. Jag kände inte henne så väl, men vi hälsade några gånger. Hur är det med henne? Jag kollar. Hon vårdas på Karolinska. IVA, 3:e gradens brännskador i ansiktet och på händerna. Det är inte bara polisen som gör fel här. Nej, men har jag sagt det? Alltså Josef, kan inte du gå och göra någonting vettigt nu? Jag vet att du inte har någon utredning just nu, men du vet, sysselsättning, det kan jag fixa till dig. Så här. Ska jag ta det som ett löfte? Nej, som ett hot. God morgon. God morgon. Vad? Har jag sagt något? Jag ska vara med på Nyhetsmorgon nu strax, om du vill se. Vem då? Martin eller? Nej, inte Martin. Nej, jag fattar det. Då säger vi välkommen till Claes Fredén, regionpolischef Stockholm. Tack. Det riktas hård kritik mot polisen just nu. Hur försvarar ni er? Först vill jag bara säga att jag verkligen känner med Tamas Agiris familj. Det är djupt olyckligt det som har hänt. Men det vi såg igår under demonstrationerna, det var poliser som gjorde sitt jobb i en mycket utsatt situation. Men vittnen säger att ni använder batonger mot fredliga demonstranter. Ja, det vi har kunnat se på den här filmen som har skickats till oss på polisen, Vi kan ju ta och titta på den filmen kanske tillsammans. Jag vill varna känsliga tittare för starka bilder. Vad är det vi ser för någonting? Ja, här ser vi ju tydligt hur allt går mycket lugnt och fredligt till. Ända tills en av aktivisterna helt oprovocerat attackerar och allvarligt skadar en kollega. Och inte förrän gärningsmannen flyr och andra demonstranter hindrar polisen så tvingas vi ta till ett visst våld, helt inom ramarna för polislagen, för att kunna kontrollera situationen och gripa gärningsmannen. Men det lyckades inte. Nej, han är dessvärre fortfarande på fri fot och arbetet fortsätter naturligtvis med att finna honom så fort som möjligt. Det är ett mycket allvarligt brott att angripa rättsväsendet på det här sättet. Det känns bara så jävla orättvis bara.
finns så jävla många dåliga poliser ute. Men Maria är en av dem som verkligen bara vill hjälpa människor. Hon skulle släppa. Hon gjorde det för min skull. Fy fan. Om jag inte hade flippat så hade hon aldrig... Minns du något mer av det som hände? Det var väldigt bra att du kom, Karim. Det börjar bli dags för oss att runda av. Ska vi titta på en ny tid i nästa vecka? Har du tystnadsplikt? Ja. Ja, undantaget skulle förstås vara om jag får kännedom om något allvarligt brott. Är det något mer, Karim? Nej. Så nu vill ju Emma att jag ska gå ut varenda kväll så att du kan vara barnis. Smickrande ju. Ja, eller hur? Men du, om man får vara lite nyfiken, hur går det med IVF-en? Oskar, jag är så jävla trött på att prata om det. Ja, men sorry. Men vet du hur det är att leva med någon som går på hormoner hela tiden? Det är liksom 4:e försöket. Okej, nu har det gått åt helvete igen, eller? Nej, men det gör det väl snart. Men vadå, är det mina spermier, eller? Nej, men du kan säga, alltså, för, men de var ju pigga förut, men de kanske har blivit slöa. Nej, de mår jättebra fortfarande, Oskar. Okej. Men vad är det då? Ja, men jag... Vad? Jag vet inte om det är rätt. Vadå? Med Lina. Men ni ska ju ha barn och grejer, eller vadå? Jag vet inte om jag är kär i henne. Kär och kär. Det behöver man ju inte vara. Nej, men det är ert liv. Det är ditt liv. Ja. Så. Men ha inte för bråttom bara. Alltså. Nej, men det kan ju bli liksom att man känner mycket och hon känner mycket nu och så glömmer man bort det där man ska känna liksom. Så bara tänk igenom det ordentligt så att det inte blir knas. Lovar. Okej. De aspiranter som kommer ut idag, de tvingas ju uppleva en helt annan verklighet än du och jag gjorde när vi tog examen. Det är gäng och grovt våld och terrorism. Sviktande stödet från allmänheten som vi har sett på senare tid också. Men det var inte bättre förr, Sverker. Det är bara du som har dåligt minne. 70-talet var ju ingen picknick. Nej, det är klart. Men samhället är betydligt mer polariserat idag. Så är det. Vi skulle behöva dig här, Martin. Göra en liten insats på din ålders höst. Du, så gammal är jag inte. Nej, men gammal nog att få slippa se den där högen av ouppklarade mord växa varje vecka. Får jag fundera ett par dagar? Ja. Du kan fundera så länge du behöver. Du skulle ju träffa ditt barnbarn lite oftare. Det kan ju vara en anledning. Absolut. Mhm. Men, ja. Säg då. Ja. Igen nu, Kullgren. Ja, in nu! Kom igen! Ja, snyggt. Ja, det gick till slut ändå. August. Och sen då? Va? Men man kan inte bara släppa upp honom om man är beväpnad, eller? Nej. Ifall personen är aggressiv eller beväpnad så gäller det att begränsa hans rörelsemöjligheter. Här, är det okej? Bra.
Så, okej. Okej, hur mycket ska jag ta i då? Det beror på situationen. Så det väger inte så mycket, så gå in med allting du har. Så. Okej, jag fattar. Rätt. Du får klara det här själv sen. Kör igen, sätt fart! Snart. Kan jag få andas i 10 sekunder? Ja, alltså, du kommer ju få smaka på det här. Kör en gång till. Alltså, kan du låta mig vara? Det är inte rasistiskt att säga att de i orten borde hålla bättre koll på sina ungar. Jo, det är det. Sebastian, lägg av. Vad ska vi göra då? Ska vi lägga ner polisen? Nej, men vi kanske inte ska vara så jävla skjutglada. Vänta tills du står i skarpt läge. Ja, mot en 14-åring. Wilhelm! Vill du ha skjuts? Vad är du här? Jag har varit och pratat med Sverker lite bara. Rektorn. Du somnade inte då? Han är så jävlar vilken fin bil du har. Ja, eller hur? Men hoppa in du, vi ska ändå in till stan. Kan Rebecka hänga med? Ja. Ja, jag hoppar in. Rebecka, kom. Såg lite kallt ut att stå och vänta där. Ja, det är lite ruggigt. Vad fan är det som pågår? Andra demonstranter hindrar polisen så tvingas vi ett visst för polislagen för att kunna kontrollera situationen. Tyst, Britt-Marie! Men sluta själv! Det är bara en buss. Jag vet inte hur det går vidare. Alltså, men det var just det. Vad är det som händer? Va? Är du säker på att vi inte ska köra det ända hem? Nej, men det här blir jättebra. Tack. Hej då, morfar. Hej. Ja. Hej då. Ha det bra, hörni. Ja, detsamma. Sådär då. Ja, kör du hem mig då? Det kan jag absolut göra. Bor du kvar på... Ja, ursäkta. Ja. Ja, det är Beck. Var? Solna? Hur många sa du? Hej. Hur är det? Wilhelm skulle ha varit på den här bussen. Fan, Martin. Vill du verkligen? Absolut. Kom.
E4 är 20 avspärrade. Tekniska på väg också. Fan alltså, det... Och inga överlevande. Jag har sett mycket, men det här... Är det något terrordåd eller gängrelaterat? Bergström är klar om några timmar, så då vet vi mera. Vilka var först på plats? De 2 största nollorna kåren har att erbjuda. Kristiansson och Kvant. Vadå? Nej, Steinar och jag gick en rond med dem i våras och... Jag lyckades få dem omplacerade från Norrmalm till Solna från 7-8 år sedan. Då hade de låtit en förövare komma undan för att istället läxa upp en yngling som de tyckte hade visat missaktning mot tjänsteman. Så att en lyst mördare kunde komma undan. Skjuta 2 personer till, varav en skulle vittna i rättegången. Kristiansson och... Kvant. Ulf Kvant och Elinor Kristiansson. Det här är mina kollegor Alex Beijer och Josef Eriksson som jag tror att ni har träffat tidigare. Ja. Det är ni som ska reda ut den här Klops. Ja, det är det. Ja, det slutar med lite samhällstjänst för några kulturbrukare som vanligt. Sluta. Det är 7 människor som har dött. Du försöker ta det på lite allvar, eller? Absolut. Vad är det ni behöver veta? Var och när fick ni larmet? Vi rullar förbi bara. Ren slump. Så bussen stod mitt i vägen så vi stannade för att ta en titt. Förstod ni hur illa det var då? Ja, det var väl rätt tydligt att det förekommit illegal aktivitet. Det var blod på överallt. Och då kallar ni in förstärkning? Nej, inte direkt. Ja, men det gick jävligt fort alltihop kan jag säga. Ja, annars så tar det ju inte många sekunder att lyfta luren. Och... Kollega Kristiansson noterade primära offret. Hon tyckte vi skulle göra inrop. Men jag gjorde bedömningen att det kunde röra sig om ett fortsättande terrorangrepp. Ja, alternativt att det fortfarande fanns någon vid liv. Så jag beslöt att vi skulle utvärdera situationen på egen hand och ingripa vid ingripbar situation. Ulf trodde att gärningsmännen kanske var kvar. Eller att det kanske var någon som levde. Så vi genomsökte bussen. Och vad hittade ni? Alla var... Ja, alltså alla var döda. Du, gärningsmännen. Va? Ja, det var du som sa gärningsmännen. Vad är det som får dig att tro att det var flera? Vi såg en motorcykel som åkte från platsen direkt när vi kom dit. 2 man på svartklädda. Såg ut som militära protestanter. Militanta aktivister kanske. Protestanter, det är någonting helt annat. Ja, det här var Sebastian Öberg och det här är Karim Surani, 37 år, också polis. Var det någon som ni kände? Nej. 4 träffar. Hals, bröstkorg, buk, ruptur på aorta, 2 ryggkotor. Ja, vi vet mer när vi öppnar, men ni ser ju mönstren. Och det var ingen amatör som har skjutit. Samtliga offer börjar avlidit relativt omgående.
2 poliser, 3 aspiranter. Ja, det är väl ingen slump. Hämnd? För den döda pojken eller tillslaget mot demonstrationen. Det här är undantaget. Sven Dahlberg har också träffats av kulor från samma vapen som de andra, men dessutom från ett avvikande vapen med grövre kaliber och på kortare avstånd. Här ser ni utgångshålen. Som en avrättning. Men varför har de skjutit honom i axeln? 32 skott får vi det till. Åh jävlar. Ja, det är ju mer än ett magasin. Det är 2 skyttar då. 2 vapen åtminstone. Fotspår. Ja, ni ser ju hur det ser ut. Era kollegor har ju klampat omkring överallt. Hon trodde det var ett pågående attentat. Man kan ju fatta att adrenalinet tog över liksom. Ja, en jävla röra har man ställt till med i alla fall. Fruktansvärt amatörmässigt. Och en av dem har tömt sitt maginnehåll. Kan jag också fatta. Jag bara tänker så här, om det är ett attentat så är det lite märkligt att ingen har tagit på sig, eller hur? Det är väl helt jävla uppenbart. Vi måste gå ut med en varning inom kåren. Du, vi ska inte gå ut med någon varning. Om det här sprids inom kåren att det är en riktad attack med eventuell koppling till demonstrationerna, då kommer det bli ett jävla liv, det kan jag tala om för dig. Känner du igen honom där borta? Vem då? Han med skägget. Ålderskrisen. Nej. Hur fan är det? Jag vet inte. Jag har sett honom förut. Från polisen. Du såg det? På henne, men du ser ut som du jobbar på posten. Oskar Bergman, mordroten i Stockholm. Jag är Jenny Bodén. Hubert. Får man hälsa ordentligt? Ja, visst. Hej! Hej! Du var fin. Vad heter hon? Britt-Marie. Jag har säkert hört vad som hände nere i köken här igår kväll. Ja. Märkte ju att det var något elände som pågick. Britt-Marie, hon flyger upp så fort hon hör någon köra förbi här utanför. Hon skällde både på bussen och på polisbilen. Hörde ni skotten också? Ja, visst. Någon motorcykel då? Nej, det kan jag inte minnas. Kristiansson och Krant. Kolla. Men alltså, något att skryta om. Okej, hörni, så vad har vi? Brottsplats, vittnen, vägkameror. Finns nästan ingenting där ute. Närmsta kamera är 2 kilometer bort och finns gott om avtag och skogsvägar så det är väldigt svårt att få någon överblick. Och förutom Kristiansson och Kvant så har vi inga ögonvittnen. Utom den här gubben som hörde skotten. Men vi behöver inga vittnen för att veta att det sköts. Nej, men det var ju någon som hörde att något... Jo, men det ger ju inte oss någon. Nej, Hörni. Vi har en svår uppgift nu. Så är det. Trots stora sökinsatser så har vi inga spår efter några gärningsmän. Så att tills vidare så får vi leta efter möjliga motiv bland våra offer. Salman Bedouri, busschaufför. Sven Dahlberg, advokat. Karim Sorani, polis. Viktor Palmgren, polis. Sebastian Öberg, polisaspirant. Martin Sundell, polisaspirant. Och Josefin Svensson, polisaspirant. Advokaten Dahlberg, han som sköts med ett annat vapen, han sticker ut. Ja, precis. Och det är en annan ammunitionstyp och en helt annan skottvinkel. Du kollar upp honom. Har vi någon bakgrund på honom? Han var försvarsadvokat, brottsmål. Han försvarade medlemmar i Södertälje-nätverket. Jag kan skicka dig filen.
Skulle de skjuta en hel buss med poliser bara för att komma åt honom? Nej. Busschauffören och aspiranterna är väl också mindre sannolika måltavlor. Däremot så tycker jag att vi ska titta på de här kollegorna då. Viktor Palmgren som var yttre befäl i Stockholm och arbetade extra på Polishögskolan. Karim Sorani var på citypiketen och åkte tydligen ut till Polishögskolan för att prata med Viktor. Bägge de här två var kommenderade ut till demonstrationen. Men var Karim Sorani på citypiketen? Var inte det hon som blev bränd? Maria. Ja. Jag kan kolla upp det. Det kan ju finnas ett samband. Ja, bra. Vem är närmast anhörig till Viktor Palmgren? Hans fru Stine Palmgren. Okej, då åker du ut och pratar med henne, Josef, och sen så tar du reda på varför de satt ihop på bussen. Ja, vi kör igång. Martin? Ja. Jag håller på att läsa Kvant och Kristianssons rapport. Jag vet inte vad jag ska säga. En MC sågs vid avträde. Från platsen, förmodligen 500 kubik, med på den sittande 2 förmodat icke-nordiska män i 20-30-årsåldern. Samtliga 3 svarta. Skeendet var i mörker och snabbt. Dock noterades av undertecknad att körande gärningsman kan ha haft piercing i rektum. Så förtydligar de sen då näsan. Så de menar väl septum då. Tja! Wilhelm! Kan jag få prata med er om en sak? Börje Järnlund, 2 år sedan. Jag tror det här blev årets bild eller något sånt där. Och du såg honom ute vid mordplatsen? Idag. Alltså det är ganska mycket folk där, men jag vet inte, det var lite konstigt att han var där och sörjde poliser liksom. Varför då? För att han är emot nazister? Det är väl de flesta. Jo, men alltså om du vill veta vad som händer ute på vänsterflanken. Det är ju klimatdemonstranter och antirasister och sådär, men så det förekommer ju en del våld också. Och rätt mycket polishat. Om det är någon som står mitt i allt det där så är det han. Okej, jag får väl ta ett snack med den här Börje Järnlund helt enkelt. Ja, vaket Wille. Du, kan jag hänga med? Och prata med Järnlund alltså? Tänk som praktik typ. Att du tänker att du har någon liten gräddfil in här i polishuset på grund av din morfar? Lite. Hej, Jenny Bodén. Var det du som ringde? Ja, precis. Vad fint att jag kunde komma in så här. Elsa Wallin, välkommen. Jag har gått igenom alla hans klienter. Alla mål han förlorade och av de som jag tänker skulle kunna vara farliga så är 1 död och 3 sitter inne. Men som han här, han skulle kunna skicka något men han sitter ju i isolering så... Alltså, Sven var så jäkla schysst. Rättvis och behandlade alla väl. Vi vet inte om Sven var det avsedda målet. Han kanske bara var på fel plats vid fel tillfälle. Gud, vad skönt att höra. Förlåt. Är det konstigt? Nej. Vill du ha någonting? Nej, tack till. Jag tror att jag behöver en whisky. Är du säker på att du inte vill ha någonting? Kommer det gå lite i medvetande? Ja, okej. Hon har många som tänker på henne. Jag väntar tills hon vaknar till. Okej. Hej.
fan, något organiserat polishat finns det ju inte bland oss. Den autonoma vänstern betyder ju precis det. Hundratals smågrupper och människor som inte är organiserade alls. Vi är antifascister, antirasister, antikapitalister. Men nej, vi är inte våldsamma. De flesta av er. Idioter finns ju överallt. Men det vet väl ni allt om. Du, det finns en bild på dig när du slåss med några... Nazister, ja. Ja. Jag skulle göra det igen om det behövs. Tolerans mot alla, utom de intoleranta. Jag skulle gärna slå en sån jävel på käften igen. Du var ute vid mordplatsen och lämnade blommor idag. Varför då? Ja, 7 människor dog där. Hur så? Ja, ingen annan anledning. Nej, vad skulle det vara, menar du? Ja, vad tyckte du om honom då? Ja, vad fick du för intryck? Ja, han var en skön snubbe, men såg han tatuering? Nej. ACAB. All cops are bastards. Ah, Martin. Hej. Fruktansvärt det där på bussen. Ja, verkligen. Men jag hör inga protester om det. Inga folkstormar. Jag bara noterar. Om vi begår ett misstag däremot, då oj. Nej. Jag ska gå på pojkens begravning naturligtvis. Visa mitt deltagande och allt det där. Jag menar, vad hade han där ute att göra då? I det området. Mitt i natten. Var är föräldrarnas ansvar? Det är bara det jag undrar. Måste ni prata med Stine just nu? Alltså verkligen. Ja, tyvärr. Vi måste ju veta vem som... Det är väl alldeles självklart. Det räcker inte med att de kastar stenar och sätter eld på bilar nu. Nu ska de mörda alla som försöker rädda det här samhället som en gång var någonting tryggt och fint. Stine, jag har förstått att Viktor och Karim Sorani var kurskamrater, stämmer det? Umgicks de privat? Stine, skälet till att jag frågar är för att jag vill veta varför Viktor och Karim Sorani satt bredvid varandra på bussen. Oj. Om det finns någonting du kan hjälpa mig med, något litet. Vad som helst. Jag var sur på honom. Jag var sur för att han kom hem så sent ifrån demonstrationen. Men han gick bara in på toaletten. Han ringde någon. Så frågade jag vem man pratade med. Och då sa han att det var Karin. Ja, hon är viktig. Jag känner det. Hon vet något. Okej, varför tror du det? Kortet från Karim och sen en magkänsla. Alltså, Oskar, vi gick av för en timme sedan. Jag måste liksom hinna med mitt liv också. Jo. Absolut. Ja, men och du är ju där om hon nu skulle säga något viktigt. Ska du och Lina träffas eller? Jag fattar ju det i sådana fall. Jag menar, måste ju vårda relationen liksom. Ja, du... Nej, men jag är ju här, så det är lugnt. Okej, bra. Men lycka till. Eller med, ja. Tack. Vi hörs. Hej. Sorry, jag var tvungen. Det var jobb. Maria, har du med? Gud.
Maria, du är på sjukhuset. Vet du varför? Jag heter Oskar Bergman. Jag är också polis. Jag skulle behöva ställa några frågor till dig. Vet du vad som hände? Karin. En till? Va? Vill du ha en till? Okej. Jag måste bara... Oskar, det är dragning. Oskar? Ja. Är det dags eller? Ja? Ja. Var är Jenny någonstans? Jag vet inte. Men kan du lyssna på det här bara? Det är Maria Modén. Det är svårt att höra vad hon säger. Hon visste ju inte att Karim Sorani var död, så jag var ju tvungen att berätta det. Så hon blev väldigt... Ja, det gjorde det inte lättare att höra vad hon sa efter det heller, men... Tappade? Alltså, Karim tappade? Kaxig? Eller? Du, jag vet inte om du kommer ha så stor användning för det där. Nej, jag ger en chans till. Ja, bra. Nu kör vi. Ja. Josef, Viktor Palmgren. Yes. Änkan Palmgren bekräftar att Viktor och Karim kände varandra sedan skoltiden men inte umgicks privat. Vad som däremot hände var att Viktor kom hem från demonstrationen, låste in sig på toaletten och talade i telefon med Karim. Vad de pratade om visste hon inte. Enligt psykologen som han träffade så efterfrågar Karim Sorani omfånget av hennes tystnadsplikt men vill inte delge något. Och det vi vet också är att Karim och Maria Modén, de kände varandra efter att han hade varit hos sin psykolog. Då åker han upp till sjukhuset för att hälsa på henne och lämnar ett kort. Jag ska sätta dit de jävlarna åt dig. God morgon. Förlåt, jag försov mig. Ja, du ser väldigt utvilad ut. Ja, tack. Okej, Aida, har vi någon napp på den här motorcykeln och killarna? Nej, det signalementet är svagt. Men jag har 2 grejer från tekniska. Dels så vill de att någon kommer ner och kollar på någonting med Karim Soranis kropp och dels så har ammunitionsanalysen kommit in. De 30 skotten var vanliga 5,56 millimeter. Men de avvikande skotten är väldigt intressanta. 2 stycken Spear Gold Dot 9 millimeter. Alltså... Vår tjänsteammunition? Ja, precis. De är ju ganska ovanliga annars. Det kan inte vara möjligt. Vad? De där 2. Nej. Om vi skulle sticka och käka då? Tja. Tjena. Hur kan du tänka på mat? Skit i det där nu. Jag tycker vi sticker till Pamyra Kebab i Årsta. Det är såna jävla portioner. Vi går ju på snart. Ska vi inte äta någonstans här i Solna? Fan vad du ska hålla på och tjafsa. Pizzastugan då? Ingen sushi eller så här skit idag. Jag fattar inte hur du kan... Jag kan inte tänka på någonting annat. Jag ser bara framför mig. Håll käft! Alltså nu skärper du dig. Så du måste ju släppa det där.
Ska du surra nu? Ha? Bara att du tänker så jävla mycket hela tiden. Jag vet. Kan du sluta tänka på en stund så vi kan åka och käka? Ha? Okej. Vad fan. Står ju tydligt i rapporten. Då får du berätta det igen. Ni passerade platsen. Bussen stod på vägen. Ja, så vi stannade för att kontrollera. Dörrarna var öppna och... Ja, det var då vi såg motorcykeln åka iväg. Innan jag ställer nästa fråga så vill jag att ni ska ha klart för er att all ammunition som avlossades är i så pass gott skick att den kommer att gå att matcha med ett eventuellt vapen. Med det sagt, var det någon av er, oavsett anledning, som avlossade sitt vapen inne i bussen? Helvete! De här två idioterna ska tas ur tjänst omedelbart! Och så ska de anmälas till SU. Och har jag någonting att säga till om i framtiden så kommer de aldrig mer att arbeta som poliser. Fy fan alltså. Jag kände hur han rörde sig bakom ryggen på mig och jag blev rädd. Så skjuter hon honom! Det är väl betryggande, eller hur? Att om en massmördare händelsevis har råkat lämna ett av sina offer vid liv så kommer den svenska polisen och slutför saken. Fan! Det här är alltså Karim Soranis arm, eller? Den måste betyda någonting, den där. Ja, det gör det säkert. Ja, eller gjorde för honom. Det som är intressant är vad som finns under. Ja, det är en cover-up. Precis. Gjord för att täcka en äldre tatuering. Billigare att ta bort. All cops are bastards. Vad är det som får någon från att gå och vara polishatare till att söka polishögskolan? Människor förändras kanske. Så mycket. Piketen av alla jävla platser. Men tänk om det var precis det då? Vad? Om han var infiltratör, placerade sig på piketen, slåss mot sina gamla vänner. Ingen skulle misstänka honom där. Alltså men så här, om man vill komma åt oss så är det ju inte världens sämsta idé att börja inifrån. Jag vill veta mer om Karim. Karim Sorani växte upp i Alby. Han skejtade och graffitimålade och hängde mycket i den här gula villan, du vet. Där Alex var? Ja. Gissa vem som jobbade som ungdomsledare där precis under de åren som Karim var där. Vad är det? Börje Järnlund? Hej, Börje. Vi skulle vilja snacka med dig. Ja, min fru jobbar hemifrån så vi kan väl snacka någon annanstans. Ja, vi kan ta det här i trapphuset om du vill. Ja. Tack. Hej. Hej, hej. Hej, Kitty. Hon kanske kan jobba i lilla salongen. Vi hade varsin hyresrätt som omvandlades till bostadsrätter. Ja, vi hade tur helt enkelt. Det är väl så det ser ut i det här jävla samhället. Du, en av de här poliserna som dog i bussen, han hette Karim Sorani. Här är en bild på hans arm och en tatuering. Ja. Skulle vi kunna få se på din arm, Börje?
jag misstänkt för något? Tror ni jag dödat 7 människor i en buss? Kände du Karim? Jag har ingen skyldighet att prata med. Varför nämnde inte du det när vi såg sist? Jag vet precis hur ni fungerar. Har ni bestämt er för att sätta dit någon, då gör ni det. Du jobbar ju på Gula Villan, där även Karim var en hel del. Era tatueringar är ju snarlika. Det kan inte vara en slump, eller hur? Kände du Karim? Jag vill att ni går härifrån nu. Men jag är misstänkt för något. Grip mig. Där, 25. Varsågod. Lycka till. Tack. Skit i det. Får jag försöka en gång? Knock yourself out. Ja, hon talar ju finska. Va? Yes, Oskar. Hennes mamma är för fan född i Finland. Vems mamma? Marias. Du vet hon som jag spelade in på sjukhuset. Jag har fått det översatt. Karim besökte henne på sjukhuset och det finns någon film. Okej, ja, det finns en hel del filmer här kan jag säga. Ta med dem allihop. Så Karim Sourani hade alltså hundratals timmar film på en Kitty Öttervall som är Börje Järnlunds fru. Precis, som var någon slags punkdrottning ute i Gula Villan för 20 år sedan. Jo, jag borde inte ha dömt ut det här Maria-spåret. Du knäckte ju faktiskt. Det var Martin som hörde att det var finska, så inte min förtjänst. Vi hjälptes åt. Huvudsaken är att vi rör oss framåt, hörni. Josef? Yes. Tar du punkdrottningen så tar jag polishataren. Ja, Martin, du kanske är sugen på att hjälpa Aida lite grann där inne. Ja. Kaffe? Nej, tack. Kitty, är det Katarina du heter eller vad? Ja, nej, Kitty. Okej. Vet du varför du är här? Nej. Jag har förstått att du och Karim Sourani kände varandra rätt väl. Är det om Karim? Nu är det ju 3:e gången vi pratar med dig. Varje gång så framkommer det ny information. Det är ju sånt där man reagerar på som polis. Så, vi tar det från början. Kände du någon av passagerarna på buss 526? Jag behöver inte prata mer, du vet. Förr eller senare måste du göra det. Vi tar det igen. Kände du någon av passagerarna? Vi kände honom, både Börje och jag. Det är ju 20 år sedan. Hur kände ni honom? Ja, vi träffades ute i villan. Jag spelar i ett band. Jag strulade med Karim några gånger. Och han var väl mer kär i mig än vad jag var i honom. Vad hände sen då? Ja, sen när jag blev ihop med Börje så blev han jävligt svartsjuk. Så han stack. Sen började han plötsligt polisskolan. Jag minns att jag tyckte att det var märkligt.
Han var alldeles för känslig. Karim sa att han skulle sätta dit någon. Att allting fanns på film. Sa han det? Jag vet inte om du känner till någonting om någon film. Vem sa han det till? Hur så? Finns det en film? Ja. Var det någon av dem som Karim hade? De gamla inspelningarna från Gula villan? Vet du vad jag tror? Att du vet mer än vad du säger. Vill inte du att mordet på Karim reds ut? Jag tror inte att ni vill reda ut. Inte på riktigt. Ni skapar ju en konflikt för att rättfärdiga er själva. Ni förstör bevis. Vad menar du nu? Ja, fan, det finns en film som visar vad som egentligen hände på demonstrationen häromdagen. Det handlar om sånt som pågår nu, inte 20 år gammal skit. Och vad är det som finns på den filmen då? Det borde ju ni veta. Va? Men ni beslagtog ju den för att mörka det som hänt, eller? Vi känner killen som filmade och han håller sig gömd för att han är livrädd för er. För oss? Ja, för polisen, ja. Och vad heter han? Vad heter han? Vem var det som filmade Börje? Ge mig ett namn bara. Så vi måste kolla efter beslagtagna mobiltelefoner från demonstrationen. Och hitta personen som filmar. Jag tror att jag vet någon som kanske kan hjälpa oss. En gammal bekant. Ute på Gula villan. Okej. Så då har det här ingenting med de där gamla filmerna att göra? Nej. Kanske någon ska säga det till Aida? Snälla fan, vet jag? Ja, för fan. Gullungar. Men för helvete! Martin Beck! Satan! Kan du ha lite tystnad där borta? Det var fan inte igår. Nej. Jaha, och fin besök. Våldsmonopolet. Alex Beijer. Micke Gullis. Hur känner ni varandra? Ja, hur känner vi varandra? Ja. Så här. Ser ni skjulet där ute? Nej, du, snälla. Jo. Det är det första utedasset här. Byggdes 1976. Jag skaffade brädorna. Martin spikade ihop det. Men Martin... Vad du... Ja, det var ju ett gammalt Folkets park. Det här det skulle rivas. Och... Ja, då flyttade vi in. Ja, och stället stod ju tomt. Ja. Alltså Martin, jag har saknat dig. Ja, men nu har ni ju toalett inomhus. Ja. Det är sant. Du, Gullis. Jag behöver din hjälp. Vet du någonting om en mobiltelefon som blev beslagtagen under kravallerna? Och om en film som fanns i den? Men det är ju den filmen som är polischef, den här Fredén, har vevat i tv flera gånger. Fast någon har klippt i den. Slutet är borta. Och vad är det som är bortklippt menar du då? Jag bevis för att polisen vet vem som kastade den där brandbomben. Och det var ingen av oss. De hade ju släppt igenom honom genom avspärrning och sen låtit honom slippa undan. Vet du vem som filmade? Ja, nu är det ju så att
de som är här, de har fått mer stryk av er än hjälp. Det här är Tore. Hej, Tore. Var det du som filmade? Och vad hände? Ja, snuten slog ner mig och tog min telefon. Såg du något ID-nummer på hjälm eller uniform? Ni brukar ju ha koll på det där. Nej, jag gjorde inte. Om du såg honom på bild, skulle du känna igen honom då? Henne? Alltså, det var en hon. Kanske. Jag klarar inte det här. Det är klart du gör. Kanske bra med avstängningen. Så får du vila upp det lite. Jag måste prata med någon. Prata. Ja, du kan prata med mig. Nej, det där är ditt problem. Om du kontaktar mig igen så kommer det få konsekvenser. Jag hoppas vi förstår varann. Ruskigt. Vilket av det? Alltihopa. Det är begravning imorgon för den där pojken som polisen sköt. Tamas. Ska du gå? Nej. Det tycker jag att du ska göra, Martin. Ja, de behöver se er skämmas. Ja, regionpolischefen kommer att vara där. Fredén, du vet. Han skiter väl i isglass, va? Nej, vad den där familjen behöver se så det är att polisen har ett mänskligt ansikte. Och det ansiktet, det har jag stått och tittat på över räcket här i 25 år. Skål, Martin. Skål. Du har ju ingenting att dricka. Nej, men du vet, man måste vara väldigt försiktig med spriten. Alltså. Förgiftar ju kroppen, försvagar anden. Bullar till frukost, eller? Jag äter inte bullar. Aida, det är en iPhone 8 vi letar efter med sprucken skärm och en bild av Marx på skalet. Carl, inte Groucho. Jag förstod det. Bra. Nej. Tjena. Kommer jag med lite fika? Det är bara... Och det är ingen av de här? Ibland undrar man vad fan man håller på med. Va? Man har valt rätt yrke överhuvudtaget. Lägg av. Nej, men jag fattar att du inte vill liksom ha arvsanlag från någon som inte ens kan göra skillnad på svenska och finska. Liksom. Men sluta nu. Jag är en svinbra polis. Men det behöver inte. Men, det är inget fel på dina gener. Jag är livrädd. Okej? Jag är inte redo att skaffa barn. Vi får väl börja med att skaffa hund eller något. Fast bebisar skäller inte på varenda jävla...
Följ med. Va? Något som inte stämmer. Vad? Alltså, det är jättesvårt. Jag såg henne bara i några sekunder och plus att hon var ju maskerad också. Så att... Tar du över här för att jag måste logga Fredén bara. Tack. Tack Tore. Ja, tack. Kan det vara någon av dem? Nej. Alex? Jag har kollat alla loggade beslag från demonstrationen. Finns ingen som stämmer med Tores mobil. Okej. Så antingen så ljuger grabben eller så... Eller så lämnades den aldrig in. Precis. Bra, tack. Bulle? Nej, ingen bulle. Nej. Inte de här heller. Nämen, hade vi bokat in någonting nu? För jag var precis på väg ut. Du, den där filmen från demonstrationen som du gick ut med, var har du fått den ifrån? Ursäkta? Den har kopplingar till min utredning. Till bussmassakern? Hur då? Den kom från en telefon som togs i beslag vid kravallerna. Men sen har den inte loggats som den borde. Det var märkligt. Var fick du den ifrån? Det ser jag inte att jag har någon anledning att upplysa dig om. Filmen är manipulerad. Nerklippt. Alex, det är väl aldrig så att du står och anklagar mig för att undanhålla utredningsmaterial, va? Jag vet inte. Än. Jag återkommer om den saken. Du sa det att jag inte kunde... Nej, men det är okej. Det är inte så lätt. Du, har du hittat min telefon? Nej, inte ännu. Det är så jävla typiskt. Morsan är helt tokig på mig alltså. Ingenting. Så. Vad fan? Vadå? Han var det. Jag är helt säker. Han? Men du har ju hela tiden sagt att det är en kvinna. Ja, som tog min telefon, ja. Men det här är ju... Det är ju han som kastar bomben. Okej, men vänta lite nu. Hur vet du det? Han hade ju ansiktet täckt. Ja, det hade han först. Men sen var det ju en annan polis i avspärrningen som slet av honom masken. Okej, tack Tore. Du, nu vill jag ha Kristianssons och Kvants nummer på en gång. Yes. Okej. Vad betyder det här, förutsatt att han inte snackar skit? Det är den där idioten Kvant som kastade bomben. Jo, men varför? Det fan vet jag, Josef. Jag trodde Ulf Kvant var ett skämt. Det här stinker Fredén lång väg. Det är fan ingen som svarar här. Adress? Byelsvägen 16, Bagarmossen. Det är något som stört mig sen vi var här sist. Vadå? Men vad hunden gjorde mellan skotten och sirenerna. Ja, ingenting, sa han ju. Ja, är inte det lite konstigt? Vad? Tänk efter. När åkte Kristiansson och Kvant förbi här? Vad vill ni nu då? Hej, Britt-Marie! Hej, kom där! Jag kom där. Hej! Jag har några frågor.
Du sa att Britt-Marie skäller på allt. Ja, allt som åker förbi. När åkte polisbilen förbi här? Ja, det var ju innan skottet. Vi måste hålla ihop nu, fattar du? Vi är tillsammans i det här. Jag gör det här för oss. Det var ju inte jag, det var ju du, Ulf. Du sköt han advokat. Du är precis lika skyldig som jag. Fast det var ju du som tvingade mig. Vad är det du inte fattar? Om Viktor hade googlat, då hade Fredén offrat oss direkt. Du och jag, vi är inte värda ett skit! Nej. I 25 år har jag suttit i en jävla patrullbil. Slitit. Försvarat det här samhället. Medan andra jävlar har gjort karriär. Claes Fredén, Martin Beck. Fy fan. Beck förstörde våra liv när vi gjorde vårt jobb. Spottade på oss. Men du fattar inte det. Fastän det är vi som står på gatan och tar skiten. Jag hatar dem. Jag hatar dem! Ja. Alex. Det var Viktor Palmgren och Kristiansson. Det var de som stod vid avspärrningen. Då var det Kristiansson som tog ner Torre alltså. En grej till. Kvant har vapenlicens för 7 vapen. En av dem är en AK5. Ja, men vad fan är det här? Kvant har vapenlicens för en AK5. Han är tävlingsskytt. Ja. Hej, vi är ute hos vittnet i Solna med hunden. Lyssna. Polisbilen körde förbi före skotten. Alltså först bussen, sen polisbilen, sen skotten. Sen kom alla med sirener. Alltså det fanns ingen gärningsman på motorcykel. Då var det Kristiansson och Kvant som sköt alltså. Ja, vad är ni? Vi är utanför Kvant och hem till Kristiansson. Vi går inte in utan förstärkning. För helvete, han bor ju här. Snälla Ulf. Kan vi inte bara ringa någon? Ska du få prata med någon och förklara? Men du är helt jävla dum i huvudet. Vem fan ska jag ringa? Beckel? Det går åt helvete för mig, det går åt helvete för honom också. Han är inte här, Oskar.
Person i soffan! Sitt still! Sitt still! Lägenheten säkrat! Ni måste stoppa honom! Jag tror jag kommer göra någonting vansinnigt. Var är han? Jag vet inte. Han hatar er allihop. Vi har Kristiansson. Lyskvant. Ja, då är det dags. Showtime. De ville att han skulle infiltrera demonstrationen. För att skapa bråk. Dra uppmärksamheten från den döda pojken. Vem ville det? Någon högt uppe. Han ville inte säga vem. Men bensinflaskan, det var hans egen idé. Det var inte meningen att jag skulle träffa någon. Vi hade planerat att han skulle komma den där sidogatan där jag stod. Och en gammal kollega stod med mig, Bengtsson. Men så blev han plötsligt utbytt och då kom Viktor Palmgren. Och han visste ingenting. Plötsligt kom Uffe springande och jag hann inte förklara. Och så stod den där killen och filmade allt. Jag fick tag i hans telefon, killens, men Palmgren såg att det var Ulf. Vi försökte förklara för Palmgren, men det gick inte så bra. Och Uffe blev nojig att han skulle prata med någon. Så vi höll koll på honom. Vad fan håller han på med? Och när vi såg honom med Karim den kvällen så trodde vi att det var kört. Att de skulle anmäla oss. Jag försökte lugna ner honom. Men det var omöjligt. Han kommer in i ett spinn ibland och det går liksom inte att nå honom. Vi körde efter till husen när det tagit slut. Sen så tvingade han bussen att stanna. Hade han tagit med sig vapnet för det här? Han hade alltid det med sig. Jag borde ha berättat för dem för länge sedan. De måste ju märkt att han hade problem. För sa hon inget? Kärlek. Han är med advokaten. Skjut då! Han var inte riktigt död. Skjut då, din kossa! Skjut dig, för fan! Så jag sköt honom. Han skulle väl ha dött ändå. Hjälp oss att hitta Ulf nu. Berätta mer om honom. Han hatar alla poliser som har gjort karriär. Bäck, Fredén.
Begravningen. Helvete. Alex! Ryck upp dig nu, Martin. Kunde varit värre. Kunde varit din begravning. Martin! Ta skydd! Lägg ner! Är du okej? Ja, det är ingen fara. Usch, oj, oj, oj. Där hade vi tur. Det... Hallå? Stort tack. Tolerans mot alla utom de intoleranta. Något sånt. Börje Järnlund. Martin Beck. Ja, jag vet. Dassbyggen. Åh, fy fan vilken historia. Sinnessjukt. Ja, det är inte konstigt folk tappar tron på systemet. Så var tog Tores mobiltelefon vägen i allt det här? Kristiansson påstår att hon har gett den till Kvant, som inte säger någonting än så länge. Men vem har det sagt åt honom att provocera fram ett bråk? Ja, du. Det lär vi nog aldrig få veta. Kör du med hem? Absolut. Du, Wille. Du har ett skarpt öga. Tack. Hörrni, jag har en glädjande nyhet. Jag vill ha era rapporter på mitt bord innan ni går hem. Sorry. Kaffe? Nej, tack. Nej, jag kan inte sova då. Har du gjort slut med Lina nu eller? Nej, inte än. Men jag måste göra det. Ikväll kanske. Så vad hände med mina små simmare? Åker de ut i vasken då eller? Du har ju redan barn. Jo, men Emma börjar bli stor nu och liksom... Det hade varit kul att få vara med på resan liksom. Kanske sniffa en lite i nacken.
Jag har alltid stört mig på mamma oroar sig så mycket för mig. Jag vet hur hon kan vara. Det har alltid varit så. Hängslen, livrem, cykelhjälm. Ja. Nej, men det tror inte jag har fattat förrän nu, typ. Hur farligt det här jobbet är. Det var ju ganska nära där, liksom. Både för dig och mig. Har du ångrat dig? Nej, tvärtom. Ju mer jag ser vilka dåliga poliser det finns, desto säkrare blir jag på att jag blir en riktigt jävla bra en. Och då är det väl nu du ska säga vilken fantastisk förebild du har haft. Ja, det är nu. Alex tänker du då? Ja, du tänkte... Ät. Okay. Vad ska du göra nu då? Ska hem, tror jag. Jag med. Eller så går jag och tar ett glas vin någonstans. Ses imorgon. Ja. Hej, hej. Du? Är det inte lite sorgligt att dricka vin själv? Jo. Men du är ju ganska sorglig. Tack för pussen. Men du, hörru. Kom igen nu. Ja, man får väl sörja lite. Alltså, jag är typ hemma. Jag ska bara... Vänta. Vad sa du för något? Vadå, är du säker? Ja, men har du om jag är glad? Det är väl klart att det är väl självklart att jag blir glad. Vad sa hon? Vad sa hon?